blir svårt för Gilbert att hålla undan. Och det blåser motvind. Ser du på flaggorna där, Anders? Han hade 20 sekunder i mitten av backen och nu har han tappat hälften av det försprånget. Och ytterligare någon kom i kamp till Evans. Och vänder sig om också. Han går ju på tung växel. Ser ni hur det blåser? Ser ni hur det blåser? Det är mot Philippe Gilbert. Och det är alltid en fördel att vara fler som samarbetar när det är mycket vind på. Och då har Kolobnev kommit i kapp och då viker han. Där har vi klungan! Hela klungan kommer. Där har vi klungan som är i kapp och då kommer inte heller Gilbert att vinna. Och titta på slovenerna som de kör. Ja, de har ju Grega Bolle som jättespurtare och sen har de dessutom Janis Brajkovic. Har vi Ljungblad kvar i den här klungan? Och Breschel finns ju med i gruppen, annars skulle ju inte Chris Anker vara här och köra såklart. För det är ju en rätt så stor klunga. Ja. Ljungblad kan finnas kvar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 cyklister. Det är några som har åkt av. Och Gusev attackerar nu. Vladimir Gusev blåser förbi Philippe Gilbert som inte kommer att vinna det här. Nej, gör han inte. Han ger upp sitt... Det ska väl inte gå att ta en sport heller? Nej, inte efter den forceringen heller. Han satsade för tidigt, Philippe Gilbert. I loppet, inte nu på sista varvet. Nej, i loppet har han kört för tidigt, ja. Vladimir Gusev, ryssen, går solo här. På väg ner mot kustremsan. Och sen sista biten in mot mål. Och när släpper hon där, då är det Brajkovic, är det. Janis Brajkovic, Anders. Och Hushovd måste ju vara kvar där. Och Freire måste ju vara kvar där. De finns där. Det är 25 man kvar i klungan. De var ju inte mer än 25. Ljungblad var ju 26-27 var upp på toppen av förra backen. Eventuellt Ljungblad kvar också. Bara 2 kilometer kvar. 2 kilometer kvar till mål och vi har... Nej, de är nära. De är väldigt nära. De kör hårt nu. Bakom. Med 2 kilometer kvar. Och vi ska se vilka det är som kör. Danskarna vill ju förstås ha fart på det här. Ja, danskarna, det är dansken Chris Anker som kan köra för Matti Breschel ska spurta. Matti Breschel är deras snabbaste kille. Och vi ser att Brajkovic tillsammans med Gusev letar efter motorcykeln och ligger bakom, men det blåser ut från havet jättehårt dessutom. Och då blir det en attack bakom och det är Nicky Terpstra som attackerar. Holländaren sätter fart. En fin attack utav Terpstra här. Lite drygt 1 kilometer före mål. Holländarna har ju ingen för spurten, så det är naturligtvis skitsmart utav dem att sätta in sina attacker. Terpstra kommer snabbt i kapp de två, men hur ser det ut bakom? Hur många meter blev det? Och vi vänder blickar. Ja, det blev några meter. 25. Men de här sista 700 vet vi är stenhårda. Och ingen Ljungblad, Anders. Nej, ingen. Men Thor Hushovd bredvid Oscar Freire som är ensam spanjor kvar. Morgenhout. Wegman. Davis är kvar. Det är några sportsnabba killar i den där gruppen. Och det här är ju ett gyllene läge för... Breschel och inte minst Thor Hushovd. Om de nu har, de är bara meter bakom. De är bara meter bakom. En nordisk cyklist har aldrig blivit världsmästare för professionella cyklister. Och då kommer de alldeles strax in på upploppsrakan. Här svänger vi in på upploppet. 700 meter kvar av världsmästerskapen. Danskarna är längst fram. Och vi har Breschel i ett bra läge. Hushovd lite längre ner. Och Terpstra gör ett sista försök och då släpper Gusev rullen. Hur ser det ut för danskarna bakom Nicky Terpstra? Vilken attack utav holländarna på sista kilometern här. En gång till attackera, men de är jättenära, Anders. Och det är Anders Lund nu som har dragit upp spurten. Hushovd ligger innanför och Gilbert har lite förhoppningar. Vi har den också, Freire, Pozzato bakom Hushovd. Pozzato bakom Hushovd. Och nu drar de igång spurten. Och där Matti Breschel och Greg van Avermaet som drar igång spurten. Och Hushovd ut till vänster. Det är stenhårt. Breschel har läge. Hushovd kommer till vänster. Och Thor Hushovd blir världsmästare 2010. Och dansken Breschel är tvåa. Helt otroligt. Thor Hushovd
vinner världsmästerskapen med den första nordiska åkaren att vinna den här titeln. Han har sagt att han har chansen. Han har blivit, precis som vi har sagt under hela den här säsongen, sämre att spurta, men en mycket bättre klassikeråkare är han, Thor Hushovd. De norska journalisterna är redan där med mikrofonen. 32 sekunder efter målgång.